Nu ska Bertil få ta över i växthörnan. Varsågod. Tack så mycket, Katrin. Och till omväxling tänkte jag börja med att vara arg, till och med lite elak. Det är nämligen så här att det finns, eller rättare sagt fanns, en mycket vacker lindallé ute i Silvåkra. Det ligger väl en 4 mil nordost om stan här. Det är bara det att den lindallén, den har man vandaliserat. Den ser ut på ett helt annat sätt idag. Det där ska väl föreställa någon slags beskärning, men det kallar jag inte beskärning. Det kallar jag för stympning eller vandalisering. Så får man inte bete sig med träd. Och de som är ansvariga för det här, till dem vill jag överlämna en symbolisk kaktus. Den kan lämpligen förvaras istället för, eller rättare sagt, den kan förvaras som användas som huvudkudde de närmaste nätterna. Och på det sättet så kanske det kan vara en påminnelse att så gör man inte med växter. Samma symboliska kaktus skulle jag vilja överlämna till SJ i Gävle, som också har misshandlat några lindar som stod utanför stationen. Så får det inte heller se ut. Även berörda ansvariga där ska alltså sova dåligt de närmaste nätterna. För det är ju så här va, att om myndigheter beter sig på det sättet med träd, så tror ju vi vanliga människor att så ska man alltså göra. Det ska man inte. Och då tänker ni, hur ska vi göra istället då? Ja, det ska jag försöka komma tillbaka till en annan gång, för det är ganska omständligt. Men under tiden så kan ni väl läsa lite litteratur, för det finns en hel del beskrivningar om hur man ska beskära. Och det är ju beskärningstid nu. Inte bara krukväxterna, utan även ute i trädgården. Och då hade jag tänkt att visa lite grann vad ni kan använda och hur ni kan använda det material som blir över när ni beskär. Men innan jag gör det så tänkte jag visa lite vackra blomsterarrangemang. Det känns kanske lite pretentiöst att säga att de är vackra när man har gjort dem i stort sett själv. Men det är ju enkelt det här. Det är ju bara 3 stycken irisar kompletterad med lite krukväxtblad och någon gren av körsbärskornell. Och så är där också en krysantemum eller 2 krysantemumblommor ner till. Man kan också använda andra växter här. Jag har varit ännu mer sparsam. Det var en iris och ja, det finns en här nere också i och för sig. Och det finns en ros. Inom parentes ska jag kanske säga att rosor kan vara lite besvärliga i den här sortens arrangemang, för att de vill lätt sloka. Och då tror ni att det här är svårt att göra. Det här är någonting som man inte kan göra själv. Nej, då har ni fel. Det krävs bara lite fantasi och möjligen lite mod första gången. Man gör bara så här. Man köper lite oasis i en blomsterhandel. Det är inte särskilt dyrt. Det är inte komplicerat. Det är lätt att skära. Vi ser att man bara sätter kniven i det så här. Va? Så kan man forma bitarna precis hur man vill. Men innan man tar fram oasisen och börjar använda den, så ska den ligga i blöt. Ni ska inte pressa ner den i vatten, men lägg den på vattenytan så sjunker den och fylls med vatten. Och den ska då gärna ligga några timmar så den blir alldeles genomblöt. När man sen planterar växterna, ja då kan man göra så här. Nu har jag valt nejlikor. Därför att nejlikan just nu är en mycket prisvärd blomma. Man får faktiskt mycket för pengarna. Då börjar man med en blomma i centrum så där. Sen ska de andra blommorna man sätter in, de ska peka mot spetsen på den första blomman man satte. Ungefär så där någonting. Va? Och så ska man hela tiden se till att man har blommor på lite olika nivå, lite olika höjd. Så att det blir ett arrangemang och sen kan man bygga upp det hur man vill. Men, säger ni, den där fula oasisklumpen, den vill man inte se. Nej, självklart inte. Jag har gått ut i trädgården och hämtat lite blad här nu på morgonen. Och så skär man dem så där lite spetsigt och så är de hur lätta som helst att sticka ner. Man kan ta berganiablad, eller bergeniablad som jag tog där. Eller man kan ta hasselört eller vad man nu har för någonting. Och så bygger man upp och täcker. Man kan också täcka med stenar som man har hämtat under semesterresor. Och på det sättet så får man ju då lite minnen uppfriskade från sina semesterresor. Hur man nu vill bygga upp det där landskapet. För det är ju enligt västerländsk eller österländsk tänkesätt, så är det landskap man bygger. Det är naturen man plockar in.
Samtidigt som man säger att skönheten, säger man i Österlandet, det är en mycket starkare känsla än sorg och bekymmer. Har man vackra föremål kring sig har man alltså betydligt lättare för att uthärda vardagens problem. Men det finns också såna här andra enkla grejer man då kan ta ut i trädgården, och man kan bara se skönheten i dem. Det där är några irisfröställningar. Och här ligger körsbärskornell. Och sen det bästa, ja, det har jag sparat till sist, tycker jag. Det här är en ormhassel. En växt som jag tycker odlas alldeles för lite i Sverige. Visst är den väl vacker? En hassel som ser ut som den har sovit med papiljotter. Men den är ju mycket, mycket dekorativ och vacker. Ja, till sist kanske jag skulle vilja säga att det är inte alltid det dyraste är det vackraste. Här är ett litet arrangemang med körsbärsblommor. Rekommenderar jag gärna nu så här års, när det är dags att börja plocka in lite påskgris och många allergiska mot björk. Ta då körsbär eller äpplekvistar som ni har beskurit och ställ in dem. Sen står det en orkidé, och det är klart den är vacker, men tycker man den är för dyr så tar man inte den, utan då kan man välja en föreställning från i fjol av en kärleksört istället. Minst lika dekorativt tycker jag.